Välkomna till en föreläsning om hur man kan optimera sin hälsa. Hur mår du? Har du fullt med energi och är du glad och känner dig stark? Eller är du trött, stressad, lite ont här och var? Tror att det är så blir det när man blir äldre? Du kanske är rädd att du ska få de här sjukdomarna som är så vanliga idag, som man nästan tycker det blir normalt att man får. Måste det vara så? Eller går det att göra någonting åt det här? Ja, det ska vi titta på. Jag ska presentera 3 stycken produkter som kan hjälpa dig att må bättre. Och de här produkterna kallas för livets träd. Och det är ett uttryck som kommer ifrån den kinesiska traditionella medicinen. Där kan man nämligen säga så att man jämför kroppen med ett träd. Och för att ett träd ska må bra, ha en frisk stam, friska grenar, fräscha fina löv, så är det viktigt att rötterna får näring och att rötterna mår bra. Och om vi då jämför detta med oss människor, så vill vi ju att våran kropp ska må bra och ha friska organ och fungera på bästa sätt. Och då är det viktigt att våra celler mår bra och får rätt näring. För mår inte cellerna bra så visar det sig på olika ställen i kroppen. Så nu ska jag visa några sätt som cellen fungerar på och hur vi kan hjälpa våra celler att må så bra som möjligt och därmed också göra så att vi mår bra i våra kroppar. Innan jag kommer in på produkterna så vill jag bara helt snabbt berätta vad det är för ett företag de här produkterna kommer ifrån. För det är unika produkter som du inte kan köpa någon annanstans. Och det här företaget heter NHT Global och det står för naturliga hälsotrender. Det är ett företag som är 17 år gammalt och det är börsnoterat på Nasdaq. Så man har insyn och kan se vad de gör med sina pengar. Omsätter miljarder och har de senaste åren ökat sin omsättning så otroligt mycket att de har legat på första plats på affärstidningen Fortunes topp 100-lista. Där slåss de med företag som Google, Apple, Facebook. Det har aldrig hänt att ett bolag har legat på första plats 2 år i rad. Så det är man väldigt stolt över. Men det visar också att det här är produkter som gör sån skillnad i människors liv, som säljer jättebra för människor mår så bra på dem. De här produkterna är självklart godkända i Europa och när man beställer dem så får man inom några dagar ett paket ifrån Holland där vi har ett lager. NHT Globals mission det är att ha produkter av högsta kvalitet. De ska göra stor påverkan på människor och det gör de verkligen. Produkterna för hälsa märker man skillnad på. Man får en helt annan livskvalitet. Sen finns det andra produkter inom hudvård till exempel och där kan man också se otroligt stor skillnad. Produkterna är rena och säkra. Det är inget farligt att ta dem utan det kan du göra helt tryggt. Och de är innovativa. Många produkter har Nobelprisvinnande forskning bakom sig som har gjort att de här produkterna har kommit till. Den här produkten är något alldeles speciellt. Stem Renew. Och det är den här produkten som gör att många kommit i kontakt med NHT Global. Det är så för mig. Jag har varit intresserad av hälsa och näring ända sedan 91 då jag blev sjuk. Och då har jag försökt på olika sätt att må bättre och jag har testat det mesta. Men när jag hittade information om den här produkten så liknade den inget annat. Eftersom den påverkar kroppens förnyelse och kroppens egna stamceller. Och det hade jag aldrig hört talas om något naturligt medel som kunde göra. Så detta är en toppprodukt som gör otrolig skillnad för så många människor som har fått en helt annan livskvalitet. Som jag hade gjort innan och som många gör det är att man fyller på näring. Och självklart behöver vi ju näring. Det är därför vi äter och det är därför vi kanske tar olika kosttillskott. Och om vi inte mår bra så
kanske vi har en brist på något. Man kan ta blodanalys eller håranalys och se vad man har för brist på vitaminer och mineraler till exempel. Men man kommer kanske inte alltid ända fram och mår så där riktigt bra som man hade hoppats att man skulle göra. Och det är inte så konstigt, för om vi ser på den här cirkeln så behöver kroppen få igång sin förnyelse. Förnyelsebar vetenskap. Det är en sån otroligt mycket större bit än den här biten att fylla på näring. För vi behöver få igång kroppen så den kan reparera sig. Och så att den kan reparera sina funktioner och så. När man kopplar ihop de här två bitarna, förnyelse och näringspåförsel, då får man en synergi. Och synergi, det betyder att de här båda bitarna samarbetar. Och då blir effekten mycket, mycket större än om du bara tog den ena biten. Så de här två ihop ger fantastiska resultat. Stamceller, vad är det för någonting? Och det är en väldigt speciell cell. När vi en gång i tiden blev till så var det bara stamceller till en början med. Men efter ett tag så börjar de här att bli andra slags celler. Och det är det en stamcell kan. Den kan bli vilken annan slags cell som än behövs. Så om vi går tillbaka då, när vi en gång i tiden blev till, så skulle ju en hel kropp byggas. Och då behövde vi till exempel ett skelett. Vi behövde leder med brosk, vi behövde muskler och vi behövde alla olika organ och vävnader. Och det här kan stamcellerna göra. Så det är därför man forskar så mycket på stamceller, för man ser att det är en sån otrolig kraft i stamcellerna att skapa friska celler och vilka slags celler som helst. Man forskar till exempel i Lunds universitet på detta, och det här var en artikel som visade att då fann man att stamceller kan reparera skadade blodkärl i hjärtat och då minska risken att drabbas av hjärtinfarkt och hjärtsjukdomar. Det som var väldigt intressant, det var att man såg att det är ett protein vi har i kroppen som styr stamcellerna. Och man såg också att vi har för lite av det här proteinet. Och då försökte man ta fram ett läkemedel. Men som det är när man gör saker med kemikalier på konstgjord väg i laboratorier, så ger det ofta biverkningar. Och det gjorde detta. När man tog fram ett sånt här protein så blev det sådana biverkningar och allergier. Så det gick inte. Men kom nu ihåg detta, att det är ett protein som styr stamcellerna. Och vi har för lite av det proteinet. Varför behövs det ett sånt här protein? Jo, alla celler har små antenner på ytan. Och de fångar upp information av olika slag, signaler. Och när det just gäller våra stamceller så måste de få en signalprotein eller ett signalmolekyl som säger åt dem vad de ska göra. Man kan jämföra det här med att det brinner hemma hos dig, du ringer brandkåren. Men om inte signalen går fram så kan ju inte de komma och göra sitt jobb, släcka branden. Eller om du har världens största parabol och finaste TV, men det inte sänds några signaler, då har du ju ingen bild. Så signaler är så viktiga. Varenda cell i våra kropp behöver signaler, och våra stamceller behöver en signal för att börja göra sitt jobb och förnya oss. Jag sa ju det att det är de som har byggt våran kropp en gång i tiden. Och så är vi färdigvuxna i 21-årsåldern, som det här diagrammet visar. Då övergår stamcellernas uppgift till att reparera och underhålla oss. Men samtidigt så får vi mindre och mindre av det här signalproteinet i kroppen. Och det är därför vi åldras. Som den ljusblåa lilla pyramiden här visar, så åldras vi och lever ungefär tills vi blir 80. Det man ser när man tittar på vad som händer om man får igång kroppens förnyelse, det är att man kan leva längre. Forskarna tror att då kommer vi kunna leva till ungefär 120 år. Om vi nu tittar på bilden med händerna. Om man skulle kunna jämföra cellen
hos en gammal människa och hur den gamla människans celler såg ut när den var ett barn, så är informationen precis samma sak. Men när vi blir äldre så tar det längre och längre tid för kroppen att göra nya celler. Ett litet barns celler byts ut varannan vecka, men en gammal människa kanske det tar ända upp mot 15 veckor. Cellerna är gamla. De skapar en sämre kopia av sig själv hela tiden. Och vi ser ju att det ser gammalt ut. Så kan man nu hjälpa kroppen att snabbare byta ut till friska celler, för detta påverkar bara friska celler, då kan vi plana ut åldrandet. Vi kan förnyas och må bättre och leva längre. Det händer ju faktiskt att man läser om människor som har levt upp mot 120 år. Jag har läst 3 stycken intervjuer på sista tiden om sådana som var 118 år. Och så frågar man, vad har de gjort? Vad har du gjort för att leva så länge? Och det är alltid olika saker. Det är svårt att hitta något gemensamt. Men de här 3 jag läste om, de hade faktiskt en sak gemensamt som kan ha påverkat det här. Det vet jag inte, men det intressanta var att de hade ätit ägg. Och det finns faktiskt ett speciellt ägg. Äter man ägg ifrån en gård där det finns en tupp så är det ganska stor risk eller chans att man äter ägg som är befruktade. Och i befruktade ägg så finns ett sånt här signalprotein som påverkar stamcellerna. När det gäller hönsägg, så från befruktningen tills det kläcks en kyckling så tar det bara 21 dagar. Dag 9-10 så är det jättemycket med signalproteiner utanför det lilla embryot. Sedan efter de dagarna, då går det in i embryot och gör så att det sker en jättesnabb tillväxt av den här lilla kycklingen. Innan de här proteinerna går in i embryot så kan man utvinna dem, och då fungerar dessa signaler inte bara på hönor och kycklingar, utan det fungerar faktiskt på alla levande varelser, både människor och djur. Så det är något väldigt speciellt. När det gäller de här äggen och hönor så är det viktigt att hönorna mår bra, så bra som möjligt. Och i Norge mår hönorna väldigt bra. Där är det en ren miljö, så där behöver hönorna bara få en vaccinering. I USA får de faktiskt upp över 20 vaccineringar, och det har visat sig att det förstör de här speciella signalproteinerna. Så det är en kycklingfarm eller äggfarm i Norge som tar fram detta mycket speciella protein, och det har NHT Global patent på och kan använda i sin produkt StemRenew. Jag visar ju den här bilden i början med att det var viktigt med näring och att det jobbar tillsammans och höjer kraften då i förnyelsen med en synergieffekt. Och därför så finns det andra ämnen i StemRenew som gör att det här äggextraktet får mycket, mycket större verkan. De på äggfarmen, de har ju tillgång till detta extrakt och kan äta hur mycket som helst. Men de tar mycket hellre StemRenew för det ger mycket större effekt. Den här kombinationen med 4 andra ämnen gör att detta är en otroligt kraftfull produkt. Och då är det ändå bara naturliga tillsatser. Det är ett kosttillskott, ett livsmedelsbaserat kosttillskott. Äggalbumin, det är ju ett livsmedel. Sen är det då här i aloe vera gel, och aloe veran innehåller mycket speciella sockerarter som inte påverkar vårt blodsocker utan som jobbar på annat sätt i kroppen. Bland annat med att bygga just sådana här antenner som cellerna behöver för att fånga upp signaler. Det är hajbrosk i, ett ämne som man har använt länge för olika problem och lindra dem, till exempel ledproblem. Detta är hajbrosk ifrån en mathaj, så det är ingenting som handlar om att utrota några fiskar och skada djur och så, utan den här odlas för att användas just som mat eller i tillskott. Det är ett marint mineralkomplex och det är alger som växer i en väldigt ren havsmiljö.
Alger innehåller mineraler och detta är i en form som är väldigt lättupptaglig för oss. Det är lätt för kroppen att ta upp de mineralerna som finns där. Om vi tittar på kalk så behövs detta, för kalk bygger starka ben och det är just i våra ben eller våra skelett som stamceller bildas. Så därför är det viktigt att vi har starka ben. Det här mineralkomplexet, kalciumen i det tar vi upp nästan alltihop. Vi tar upp ungefär 97-98%. Om man jämför det med en annat billigt kalktillskott som är till exempel gjort på berg, så tar vi bara upp 60% och resten kan bli förkalkningar i kroppen och det vill vi inte. Det är även ett grönt teextrakt i Stemrenew och det är en kraftfull antioxidant. Så alla de här 5 ingredienserna samarbetar för att göra effekten jättestor än om man bara tog de här ämnena var för sig. Så tillsammans blir det en mycket starkare effekt. Här är en liten bild som visar vad som sker. När en cell behöver repareras så skickar den ut en signal. Jag behöver repareras. Och då går detta via cytokinerna i immunförsvaret. Så immunförsvaret får en signal här att någonting behöver repareras och frigöra stamceller. Och där har vi aloe veran som är involverad i det här. Och när en stamcell går ut och skapar och gör en annan slags cell så gör den alltid en kopia av sig själv och fyller på banken med stamceller så att det aldrig blir tomt. Och då är det ju då återigen viktigt med det här starka skelettet, ett friskt skelett så att det klarar av att producera stamcellerna och där hjälper de här marina mineralerna till. Och så har vi då äggextraktet som gör att stamcellerna aktiveras och kan göra sitt jobb, reparera. När man blir äldre så blir man tröttare och förlorar energi. Men det beror inte på att man åldras, utan vi åldras för att vi förlorar energi. Så kan vi tillföra energi till våra celler, ge dem det de behöver, så kommer vi dra ut på åldrandet. Och visst vore det underbart att må bra och kunna leva längre. Mår vi bra så vill vi leva länge. Den här produkten minskar effekterna av stress. Äggextraktet är uppmätt att minska det här stresshormonet som kallas kortisol. Många har alldeles för mycket kortisol i kroppen. Om man lever under stress under en längre tid så går vi omkring med för höga kortisolnivåer och det bryter ner oss på olika sätt. Så det är otroligt värdefullt om man kan sänka detta. Nu är det ju så här att det inte sänker om det inte behövs att sänkas. Det kan vara sådana som har för lite kortisol. För då fungerar inte binjurarna riktigt. Och vi vet att binjurarna består av celler, så kan ställena där få hjälp att bli friskare, så får man hjälp. Och det säger de som har tagit fram den här produkten, att vi kan inte gå ut och säga att detta läker och botar och helar någonting. Utan detta är ett kosttillskott av livsmedel. Men består ditt problem av någonting som består av celler, så kommer det att hjälpa dig. Vill du fördjupa dig i detta så har vi både skriftlig information och vi har flera föreläsningar med läkarna som har tagit fram produkten där du kan lära dig jättemycket mer. En annan sak som händer när man äter den här, som många känner, det är att man får en bättre led- och benhälsa. Man blir mycket mer energisk och uthållig. Många som säger att man har fått en helt annan mental klarhet, fokus. Så det är fantastiska resultat med detta. Och så har vi något som är jätteviktigt, att det hjälper oss att sova bra. För när vi sover så repareras vi och underhålls. Och det är ju också någonting som är så vanligt idag, att många har svårt att sova. Vi måste ha mer än 6-7 timmar nattsömn, för annars så blir vi sjuka av det. Det påverkar oss på olika sätt. Så att kunna sova ordentligt, det är så viktigt. Och det är så många som upplever det när man äter Stemrenew.
Den säljs ju då så här i kapselform och en burk innehåller 60 kapslar. Normal dos är 2 kapslar per dag. Men om du har ett problem av något slag så öka gärna sakta upp så att du kommer upp till 4 kapslar per dag och testa det ett tag och se om det sätter igång en reparation i din kropp. Så prova gärna det, men annars är normal dos för att underhålla och förebygga 2 kapslar om dagen. Kommer vi in på en annan produkt som också är väldigt speciell och unik och den heter Restore Silver. Det har inget att göra med kolloidalt silver utan detta är något helt annat. Restore betyder återhämtning och det här hjälper också varenda cell i hela kroppen. Men man märker det mest på sina muskler. Vad har vi då för muskler? Vi har faktiskt inte bara skelettmuskler som vi har runt våra skelett för att vi ska kunna röra oss. Det som man kanske går och tränar för att man ska bli starkare och mer uthållig. Vi har även glatt muskulatur och det har vi kring saker som är ihåligt och behöver flytta någonting igenom sig. Till exempel vårt blod, våra blodkärl, vår mage-tarmkanal, vår urinblåsa. Där har vi glatt muskulatur. Och så har vi ju en väldigt viktig muskel, vårt hjärta. Så 3 slags muskelceller har vi. Hur fungerar då en muskel? Jo, den spänner sig och slappnar av. Det är ju det en muskel gör. Och för att den ska kunna spänna sig, då måste kalcium eller kalk flyttas in i cellen. Och för att muskeln ska slappna av så ska kalcium ut ur cellen. Så tänk till exempel på ditt hjärta. Vad har du för puls? Har du 70 så är det 70 gånger i minuten som ditt hjärta spänner sig och slappnar av. Och då måste kalken kunna flyttas fram och tillbaka. Likadant när vi rör oss. Spänn muskeln, slappna av, spänn och slappna av. När du går eller rör dig på olika sätt så ska detta fram och tillbaka. Och då har vi något som heter kalcium-ATPas. Det är ett enzym som fungerar som en pump och som pumpar kalken in och ut ur cellen. Det är fantastiskt och det är inte bara i muskler som vi använder detta utan det är faktiskt i hela kroppen. Så vi har inte bara kalk i våra skelett och våra tänder, även om det mesta av kalken vi har sitter just där. Men vi har en liten mängd som är, man kan kalla den fritt flytande i kroppen för att det ska finnas tillgängligt då för cellerna att använda. Men har vi inte det här enzymet så blir det kalken lagrad på fel ställe istället för att användas. Och enzymet minskar när vi blir äldre. Så det är därför vi inte orkar hålla igång lika mycket som när man tittar på barn. De brukar vara väldigt uthålliga och orka röra sig jättemycket. Och så får vi svårare och svårare med det ju äldre vi blir. Just därför att vi får mindre och mindre kalcium-ATPas i våra kroppar. Detta enzym. Och det är just det här enzymet som Restore Silver hjälper kroppen att tillverka. Huvudingrediensen är jasminblomma. Det är nämligen den som man har funnit hjälper kroppen att öka kalcium-ATPas. Det här är en väldigt ren produkt med få ämnen som återigen samarbetar för att få en bästa effekt och hjälpa kroppen med det här. Vad kan man få för fördelar då om man får ökad kalcium-ATPas i kroppen? Jag sa ju det här att vi har glatt muskulatur. Det har vi i våran urinblåsa. Den vill vi ju kunna spänna så att vi håller tätt. Och så vill vi kunna slappna av i de musklerna för att tömma blåsan. Får vi för lite kalcium-ATPas så kan det bli svårt att ha kontroll på detta. Får vi mer kalcium-ATPas så är det många som märker att de kan kontrollera sin blåsa mycket bättre. Behöver till exempel inte gå upp på nätterna och kissa. Bara det gör ju att man sover bättre. Men en annan sak som gör att vi kan sova bättre, det är om vår tallkottkörtel fungerar så bra som möjligt.
Och man har funnit att riktigt gamla människors tallkottkörtel har blivit så förkalkad att den har blivit som ett litet ben. Då kan den inte göra det den ska. Och det den ska göra, det är att utsöndra vårt sömnhormon melatonin. Det är det som gör att vi kan sova. Så får vi rätt kalciumreglering i våran tallkottkörtel så kommer den att få lättare att tillverka melatonin och därmed kan vi sova bättre. Det är så många som sover jätteskönt på den här produkten. Och tänk vad skönt, en helt naturlig, ofarlig produkt som hjälper dig att sova. Man kan även känna resultat på sina leder. Och det kan bero på att våra mastceller, om de blir förkalkade så kan inte de sköta kalciumreglering och då blir det att de sprutar ut inflammationsämnen. Det kan göra att man får problem med lederna. Och så märker vi ju det självklart då i våra muskler. Får vi mer kalcium ATPas så blir vi mer uthålligare, vi blir starkare och vi återhämtar oss bättre. Detta märker så många människor. Så det här kan man få sådana resultat med denna fina produkt. Man tar några pipetter, den är i pipettform flytande, 2 pipetter morgon och 2 kväll. Smakar gott så man kan ta det direkt i munnen eller så blandar man i lite vatten. Och den är så koncentrerad att en sån här liten pipett innehåller lika mycket jasminblommeextrakt som 1000 koppar jasminte. Men det går inte att överdosera, det är inget farligt. Det kan inte bli något konstigt i kroppen. Den tredje produkten som jag ska prata om nu och sista, det är en fantastisk omega-3. En essentiell fettsyra som vi behöver och av högsta superkvalitet. Det är så viktigt. Gå inte och köp en billig omega-3. Det är bortkastade pengar och det kan till och med vara farligt för dig om den är härsken. Vi behöver få i oss omega-3. Det här är viktigt för våra hjärta, kärl, våra hjärna, våra ögon. Varenda cell behöver omega-3 för cellväggarna består av fettsyror. Och om de består av omega-3 så blir de lättare att släppa in och ut saker i cellen. Det är ju inte bara kalcium som ska in och ut i cellen och signaler och allt vad det är. Utan det är många saker som sker. Varenda cell är ju som en liten fabrik som gör hundratusentals funktioner varenda sekund i kroppen utan att vi vet om det. Så där är det så viktigt att vi har omega-3. Vi behöver få i oss detta också för att balansera upp nivån mellan omega-6 och omega-3. För vi får i oss för mycket omega-6 idag som kosten ser ut. Och enda sättet att göra något åt detta det är att fylla på omega-3. Har vi för mycket omega-6 så får vi inflammationer. Jag har också läst en spännande studie där man såg att om man mäter hur mycket omega-3 man har i blodet så är det en större indikator på risk att drabbas av hjärt-kärlsjukdomar än att mäta kolesterol. Så detta är så viktigt för hjärt-kärlsjukdomar. Det här är som jag sa en jättehög kvalitet. Den är renad så många gånger att av ursprungliga 100 liter har man bara använt 1 liter. De andra 99 litrarna är också renade men inte lika många gånger. De säljs som en fiskolja av hög kvalitet. Men se till att du får en med bästa kvalitet. Då kallas den farmaceutisk. Den här är också testad mot 500 olika kemikalier och tungmetaller. För vi vet att det är mycket sånt i våra hav och det fastnar i just fiskarnas fett. Det binder väldigt lätt kemikalier och tungmetaller. Så det är därför det måste vara en renad sort så att inte vi får i oss det här. Har en lista på alla som den är testad mot som den inte innehåller. Jag har också testat den när vi har ätit den under en längre tid med ett blodprov. Är du intresserad av det så får du gärna fråga mig så ska jag visa det. Men det visar tydligt att den är av högsta kvalitet. Om man jämför den med en annan som också är av bra kvalitet så är den mycket, mycket bättre.
Den smakar dessutom bra. Den smakar citrus. Den smakar inte gammal härsken fisk. Man får inte heller några så kallade fiskrapar när man äter den. Den är därmed också lätt att tugga om man vill det. Det är ju kapslar. Så till och med barn tycker det är okej att tugga den. Den innehåller EPA och DHA. Det är detta man vill få i sig. Det är de fettsyrorna som omega-3 består av bland annat. Och då måste man få i sig minst 1000 milligram per dag för att det ska ge någon effekt. Och en dos av denna ger dig mycket mer än så. Så du har minst 1000 milligram EPA och DHA. Den är också tillverkad på ett sätt och med sådana ingredienser att den är skyddad mot oxidation. Den härsknar inte utan den bevarar sig färsk både i burken men även när du sväljer den innan den hinner tas upp av kroppen. Är den inte tillverkad på rätt sätt så kan det faktiskt bli att den härsknar i kroppen när den kommer in i din varma kropp. Så en omega-3 av allra högsta kvalitet är detta. Nu är vi tillbaka till det här livets träd jag pratade om i början. Vad behöver våra celler för att vi ska må så bra som möjligt i våra löv eller våra organ och våra olika funktioner? Jo, vi behöver rätt cellsignalering. Det får vi via StemRenew. Den jämförs också som en arkitekt som vet exakt hur din kropp ska byggas och vad den behöver för byggmaterial för att den ska må så bra som möjligt och byggas så friskt som möjligt. Så det får du med StemRenew. Och så har vi då materialet omega-3 som varenda cell behöver för sina väggar, byggsten. Och sen har vi hantverkaren, det här Restore, som jobbar då, hjälper kroppen att tillverka det här enzymet som jobbar med att få rätt flöde in och ut ur varenda cell i hela kroppen. De här 3 produkterna tillsammans ger dig en hälsoboost. Det här är grunden för att du ska må så bra som möjligt. Vi har läkare som har tagit fram Restore Silver. Han är forskare, han vet precis vad han ska äta och vad han kan få tag på för produkter. Han väljer de här 3. Detta är grunden, för han vet att tar man de här 3 så mår ens eget livets träd så bra som möjligt. Vad kostar då detta? Det är klart man är intresserad av. Och det är fina produkter och de är dyra. En StemRenew kostar faktiskt 1000 kronor. En Restore Silver 550 kronor och en Omega-3 550. Så det blir väldigt mycket pengar om man ska äta detta varje månad. Nu har jag goda nyheter och ett fantastiskt erbjudande till dig. Du kan nämligen prenumerera på de här 3 produkterna. Då kommer de hem till dig var 4:e vecka. Och du betalar bara 1000 kronor för dem. Så det är mindre än halva priset. Så boosta din hälsa. Testa detta ett tag och se vad det gör. De här priserna är satta om eurokursen är 10 kronor och det kan ju gå lite upp och ner. Men inte så mycket, så ungefär så. Den här prenumerationen har ingen bindningstid så du kan säga upp den när du vill. Du får ju tillgång till alla NOT:s fantastiska produkter både när det gäller hudvård och när det gäller livsstil eller njutning. Vi har bland annat en kvinnlig Viagra-gel som är också helt naturlig. Men när du blir prenumerant eller kund så får du 25% på alla produkter hos NOT. Så du kan testa andra produkter och lägga till dem i din prenumeration och ändra hur du vill. Frakt tillkommer med ungefär en 100. Och vill du sätta igång detta så får du kontakta den personen som skickar dig den här föreläsningen. Så får du hjälp med det. Men gör det. Det finns inget bättre att investera i än i din egen hälsa. Den sjuke har bara en önskning, den friske har 1000 önskningar. Så försök att bevara dig frisk. Det är mycket svårare att försöka få tillbaka sin hälsa om man en gång har förlorat den. Men du kan få hjälp att må bättre. Och prismässigt, ja vad kostar det
att vara sjuk en dag? Vad har du för karens? Och vad kostar det om du blir långtidssjukskriven? Man får ställa det i proportion till det. Det är värt allt att må bra och inte vara stressad och att kunna sova bra och ha bra energi och mental klarhet. Och veta att man gör allt för att förebygga sjukdomar. Är du intresserad av att bli en av oss så tycker jag att du ska be om att få se vår presentation av hur det fungerar. Det tar inte så lång tid och det är väldigt intressant. Och vi behöver bli fler som kan hjälpa till att få ut de här fantastiska produkterna. Men tack för att du tittade och ha en fin dag, så hoppas jag att vi hörs. Hej hej!